Ja, nästa gång ni återser McCabe och Jake är lördagen den 15 februari och då blir det ett längre avsnitt, långfilmslängd kan vi säga. Och det här beror ju på att OS börjar nu på lördag och håller på ett par veckor. Därför kommer några program att få flytta på sig lite grann. Den 15:e internationella filmfestivalen i Göteborg har just haft premiär. Och nu är det meningen att vi ska få korta rapporter därifrån tisdag, onsdag, torsdag, lördag och söndag. Och det är Bengt Toll som pejlar läget.